Hello everyone! Hej! Välkomna! Jag ska inte prata engelska längre, utan välkomna till SpeedAdmins Webinarium Academy om lärplattformen. Mitt namn är Johan André och jag jobbar som Nordic Sales Manager här på SpeedAdmin sedan en tid tillbaka, och det innebär att jag har ansvar för de svenska kulturskolorna, de i landet. Och innan jag började på SpeedAdmin så har jag en bakgrund som lärare på Lomma kulturskola, började min bana. Och då undervisade jag på gitarr och saxofon. Och efter några år så fick jag ta över som kulturskolechef i Lomma. Och de senaste åren så har jag jobbat som enhetschef på Malmö kulturskola. Men nu alltså på SpeedAdmin och jobbar med andra uppgifter. Vi ska alltså ha ett Academy idag som ni ska få veta lite mer om SpeedAdmins lärplattform och hur man kan använda den i sin undervisning. I vanliga fall så brukar Academy mer handla om inspiration från runt om våra skolor i Europa. Vi har ju över 600 skolor i 10 länder tror jag i norra Europa som vi gärna vill koppla samman i ett nätverk. Så att man får lära sig lite av varandra i de olika länderna. Nu ser jag att min PowerPoint har börjat och gå av sig själv av någon anledning, vilket den inte gjorde innan. Så att vi ska se om vi kan få den till att stanna upp där. Så att vi försöker skapa lite nätverk och inspiration över landsgränserna mellan de här länderna. Så därför brukar också de här academies vara på engelska så att många kan förstå samtidigt. Men det är också tänkt att vi ska kunna ge lite inspiration då från olika lärare runt om i Europa som kan komma med idéer om hur man kan undervisa. Och här ser ni då vilka språk som vi brukar göra de här webbinarie-academierna på. Så engelska brukar vara det språket som vi använder oss mest av. Något tidigare webbinarium som vi har haft är med den här mannen som heter Knut Morten Kårevik som jobbar på en skola i Norge som heter Molde kulturskola. Och han har gjort ett academy som ni kan titta på genom SpeedAdmins sida med supportnör. Det finns alla våra äldre webbinarium. Och där kan ni se hur han jobbar med videobaserad undervisning, slagverksundervisning framför allt. Så där kan ni få lite tips av Knut Morten och han jobbar med detta. Men idag som sagt ska vi titta lite mer på lärplattformen i SpeedAdmin och hur ni som lärare kan använda den. Och det är ert digitala verktyg i undervisningen. Så att vi börjar med att titta på varför ska vi använda lärplattformen överhuvudtaget och hur kan man använda den? Sen får ni lite tips om hur ni kan komma igång på ett enkelt sätt. Och sen kommer jag också visa lite vad som är på gång framöver i den nya lärplattformen i SpeedAdmin Play som kommer under 2024. Så ska ni få en liten sneak peek av hur det kommer att se ut där. Ja, varför ska ni använda lärplattformen då egentligen? Jo, vi har tänkt att för elevens del så kan det vara ett väldigt bra sätt att få lite mer inspiration och motivation till att öva hemma. Om man kan ha allting samlat på ett ställe och få lite annan typ av material som kanske då videolektioner eller andra filer, musikfiler eller vad det nu kan vara för någon typ av filer. Så att de kan liksom träna mer och få mer motivation att öva hemma och förhoppningsvis då också få en snabbare progression i sin utveckling. Och det kan också innebära att det blir ett bättre stöd i undervisningen i och med att man kan använda sig av flera olika former av material. Det vill säga både rörlig bild och man kan ha ljudexempel och man kan ha filer med noter där man kan spela till och man kan ha vanliga noter och bilder och anteckningar och vad det nu kan vara. Som eleven hela tiden kommer åt hemifrån.
Det är också ett sätt att dokumentera så att eleven kan följa med bakåt i tiden vad som har hänt. Och sen också kan man ha en chans att titta, se bakåt och se vilken utveckling man har gjort. Man kan gå tillbaka några månader i tiden och spela någonting eller titta på någon övning man har fått i bild eller vad som helst. Och så konstaterar eleven att wow, jag har ju faktiskt utvecklats så här mycket på de här månaderna. Det här känns ju jätteenkelt för mig att göra idag. Så det är ett sätt att dokumentera bakåt och utvärdera och liksom få en förståelse för sin egen utveckling. Och det viktiga är det här med att använda sig av en digital plattform och digitala verktyg, det är ju att det här ska komplettera den vanliga undervisningen, givetvis. Det är inte så att man ska ersätta någonting vanligt, utan det viktigaste är ju faktiskt det vi är bäst på i kulturskola, det vill säga mötet mellan elever och mötet mellan elever och lärare. Så att det här är ett sätt att komplettera den undervisningen och förstärka den undervisningen och få en möjlighet i hemmet av att kunna öva bättre och komma ihåg sina uppgifter på ett bättre sätt helt enkelt mellan lektionerna. Och som jag berättade innan, Knut Mårter som använder videobaserad undervisning, det är en annan inlärningsmetod. Det finns ju barn som kanske har svårt för text eller har svårt med noter och så vidare, så är det ju ett bra sätt att de kan titta på till exempel hur man spelar någonting med fingrarna eller hur förklara någonting och visa med kroppen om det är en dans, en koreografi är perfekt att visa för sina elever med rörlig bild istället för att försöka teckna ner det. Så att rörlig bild har ju en fantastisk möjlighet att komplettera och visa för eleverna. Jag kommer jag själv ihåg, jag hade elever som tittade på mina fingrar när vi hade saxofonlektioner och det tog ett tag innan jag förstod att det var så den här pojken lärde sig. Han lärde sig inte efter noterna utan han sneglade på mina fingrar. Och det är ju helt okej att de gör det också och då kan man få med det hem så att de kan liksom titta på fingrarna även hemifrån när de övar, annars har de ingen chans till det mellan gångerna man träffas ju. Man kan också använda det som det här flipped classroom som många av er säkert känner till, att man kan ge en uppgift kanske i förväg för att man kan testa uppgiften hemma och så tar man med sig till lektionen och då är eleverna redan ett steg före i att ha testat det, så kan man jobba med uppgiften på plats istället. En annan fördel är ju att man kan få med föräldrarna på banan. Det var en sak som vi såg mycket under pandemin när många gick över och undervisade digitalt eller via videolänk och så vidare, att föräldrarna fick ju en större insyn i undervisningen och det ledde också ofta till att de blev mer engagerade i undervisningen och de kunde också har möjlighet att hjälpa sina barn lite lättare. Så att om de får se en video eller någonting hur instruktionerna är från läraren så kan också föräldrarna mer aktivt hjälpa till i uppgiften hemifrån. Och man kan också synliggöra på ett tydligare sätt hela värdet av vad undervisningen handlar om och vad eleven får ut av det helt enkelt. När det gäller lärarens fördelar, förutom det jag beskriver om elever och föräldrar, så är det ju att man får en plats att planera och strukturera sin undervisning på. Man samlar allting i plattformen man jobbar i. Så att man har allt sitt undervisningsmaterial, sina filer och sina lektioner skapade på ett och samma ställe, som man sen kan återanvända till olika grupper, till olika elever. Också där med uppföljningen, man har koll på vad eleverna har gjort tidigare, man kan föra anteckningar i lärplattformen så att man hela tiden kan följa vad som har hänt och titta bakåt. Och dessutom har man ju möjlighet att kommunicera med eleverna kring uppgifterna mellan gångerna via den här chatten som finns i lärplattformen. Så det är också ett sätt att kommunicera lite mer med eleverna mellan lektionstillfällena. Lärplattformen är ju också bra vad gäller särskilda behov. Som jag var inne på tidigare så kan man ju använda sig av
olika typer av undervisningsmaterial så att olika elever med olika behov kan ta till sig undervisningen på olika sätt. Och en variant är ju att, som det står, istället för att ställa in lektioner, det kan ju vara att man har en elev som känner sig lite krasslig någon dag, som det var under pandemin som vi känner igen. Då finns det ju möjlighet att kanske ses via videolänk istället. Om man inte är så sjuk så att man ligger i säng så kanske man klarar av att ha en lektion i alla fall, och då finns det möjlighet i lärplattformen att använda sig av en videolektion. Eller så skickar man materialet i lärplattformen så kan man ändå ha en kontinuitet i undervisningen även om man kanske inte kan träffas fysiskt på plats just den gången. Sen kan man också blanda undervisningsformer. En hybrid undervisningsform, att man gör en kurs där man träffas vissa gånger och sen så får man ett material som man jobbar med hemifrån och sen så träffas man kanske igen om ett tag, ett annat upplägg på kursen helt enkelt. Och ett exempel på det är från min gamla arbetsplats, Malmö Kulturskola, som jobbar med en hybridgitarrkurs. Där man träffas en gång i månaden och får ett paket med material som är filmat emellan. Och under våren här så kommer vi göra ett academy med ett par lärarna där som kommer berätta lite om hur de har jobbat och deras erfarenheter kring hybridundervisning. Ja, och här är en modell som kanske, ursäkta, nu gick den bak igen. Tillbaka till där. Jo, en modell för hur man kan använda digitala verktyg i sin undervisning är den som heter SAMR-modellen. Som kommer från USA från början, en forskare där, som har tagit fram egentligen en utvärderingsmetod av, man kan säga, de sakerna man gör tekniskt, digitalt i undervisningen, på vilket sätt påverkar det lärprocessen? Gör det någon utökad effekt eller är det bara ett annat sätt att göra saker på? Och den är då uppdelad i en matris med fyra olika nivåer. Så att då ska man läsa den nerifrån och upp i detta fallet. Så att S där som står för substitute i engelskan, översatt då på svenska till ersättning. Det innebär egentligen bara att man gör samma sak som tidigare, fast man gör det med ett digitalt verktyg. Och det kan ju vara så enkelt som att istället för att man spelar en låt efter en handskriven not, så gör man det med en not som är skriven i Sibelius till exempel. På så sätt har man digitaliserat det, men det ger ingen ytterligare effekt för eleven i själva lärsituationen, utan det är fortfarande bara en not fast den är gjord med ett digitalt redskap. Så den lägsta nivån av digitalisering. Hoppar man sen upp på nästa nivå som är förbättring, då är det fortfarande så att lärprocessen inte påverkar särskilt mycket, men man har gjort en viss förbättring. Och det skulle kunna vara till exempel att man tar den här noten och läser den på en skärm istället. Och i och med att du läser den på en skärm så kan du också förstora en bit av noten till exempel. Man kan zooma in på skärmen och spela en viss bit. Det förbättrar själva noten och det är lättare att se och lite så, men det gör egentligen inget annorlunda för själva lärprocessen i sig. När vi sen kommer över det här mittensträcket, då börjar vi göra om uppgifterna på ett sätt som tidigare inte var möjligt. Så att då har vi gjort en förändring av en uppgift som inte är möjlig utan tekniska hjälpmedel. Och det skulle till exempel kunna vara att man samarbetar. Elever samarbetar, de kanske skriver ett manus tillsammans i ett gemensamt dokument. Där de kan lära av varandra. Man kan sitta hemma mellan lektionstillfällena och samarbeta i ett dokument och se vad de andra skriver och kommentera. Då har man gjort en förändring av en uppgift som gör att de lär sig på ett nytt sätt. Och den allra högsta nivån i detta är omdefiniering, det vill säga att man
med tekniken så kan man göra uppgifter som annars inte är möjliga. Och här kommer ju många av de apparna som vi är vana vid idag in, programvara appar in, som till exempel GarageBand där man kan spela in musik själv, iMovie där man kan jobba med rörlig bild och skapa filmer och klippa i och bakgrund och så vidare. Och ett exempel där skulle kunna vara att teaterlever spelar in en film som de interagerar med under en föreställning som syns i bakgrunden på scenen till exempel. Man kopplar ihop ett tekniskt digitalt moment med det som sker på scenen. Eller danselever som dansar till någon bakgrund som man har filmat och gjort tidigare. Och detta är då inte möjligt att göra på samma sätt utan den digitala tekniken. Så då har vi omdefinierat själva uppgiften. Så den här modellen kan man använda bara för att utvärdera sina olika uppgifter eller hur man jobbar för att se på vilket sätt som det faktiskt påverkar lärprocessen. Ja, varför ska vi använda den här lärplattformen i SpeedAdmin då? Ja, först och främst så handlar det lite grann om datasäkerhet. Den lärplattformen i SpeedAdmin är ju all data som finns där samlas på våra servrar som inte ligger någonstans i något tredjepartsland eller någon annanstans som det gör på andra plattformar som man kanske använder vanligtvis. Utan datasäkerheten är bra och är kontrollerad från oss. Den är också enkel åtkomst för elever och föräldrar, framförallt om de använder mobilappen som vi rekommenderar att elever och föräldrar använder. Man loggar in i den en gång och sen så är man inloggad. Så att när man går in i appen nästa gång så kommer man snabbt in i sitt schema och kan klicka på lärplattformen och komma till sina lektioner. Och även föräldrarna kan då följa med och titta i vad som händer på undervisningen. Så det blir också ett sätt att vara transparent då mot både föräldrarna och även kollegor om man vill och ledningen på skolan och vikarier kan få möjlighet att komma in och titta på vad eleverna jobbar med för tillfället. Och kanske viktigast av allt, man har allting samlat på ett och samma ställe som är så skönt. Man sköter ju sin närvarohantering, man har sitt schema och så vidare, men man har också sitt lektionsmaterial samlat på en och samma plats. Så man slipper hoppa runt på olika ställen. Så här ser det ut när man kommer in i lärplattformen då. Och då har vi lite olika sektioner som jag tänkte att vi ska titta på innan vi går in i själva SpeedAdmin och kollar hur det går till där. Så att här uppe i vänstra sidan så har man sin överblick och här finns lite information om vilken lektion det är, det vill säga vilken eller vilka elever som denna lektionen är kopplad till. Och jag som lärare och även schematiden så. Här på pilarna kan man hoppa mellan sina lektioner som kommer efter varandra i schemat och jobba vidare med nästa elev när man är färdig med den här eleven. De gröna knapparna här uppe, de handlar om att det är här man skapar nya lektioner och nya grupper av lektioner. Här är alltså percussion, det är ju ämnestiteln på lektionen och det är den som man sorterar sina lektioner efter. Sen är det ju själva innehållet i lektionen som ni finner här under till olika typer av filer och texter. Lite längre upp här till höger, då är det man kan anpassa liksom ordningen för en elev, vilka lektioner den ska ha och i vilken ordning de ska vara och spara och filtrera och lite andra sådana praktiska funktioner. Och längst ut till höger så har ni denna rutan där man kan kommunicera med sina elever. Det vill säga man har chatten som man kan välja om den ska vara envägs, det vill säga att läraren skriver bara till eleven. Eller om den ska vara tvåvägs, som i detta fallet att eleven också kan svara tillbaka till läraren så kan man ha sin kommunikation därigenom. Man har också möjlighet
Om skolan har ställt in det och godkänt att ha live-video, alltså videolektion. Och så har man också anteckningar som man kan spara om lektionen där. Men nu ska vi hoppa över till SpeedAdmin och titta lite grann hur det ser ut. Så nu är jag inloggad här som läraren Johan Johansson. Och så här ser det ut när han kommer in i sin lärplattform. Och den når man ju här uppe i menyn till exempel. Det kan se lite olika ut på olika skolor hur man har valt att sätta upp det. Och det kan också heta något annat än lärplattform. Jag tror det vanligaste är att det heter lärplattformen. Så när jag då som lärare kommer in så kan jag gå här och påvisa ämnen. Och då har man alla sina elever uppdelade efter vilka ämnen de går på. Så nu i detta fallet, precis som jag undervisade innan, så är det då saxofonelever och gitarrelever som ligger i min lista. Här kan man också söka då, om man har många olika ämnen eller många olika grupper så kan man snabbt leta upp dem. Om vi går tillbaka igen, så den här mittrutan så är det stället där man skapar och redigerar i sitt lektionsbibliotek. Så här ligger då alla lektionerna samlade oavsett ämne i en enda lång lista i sitt bibliotek. Och har man då efter man har använt lärplattformen i några år så kanske man har väldigt många lektioner liggande så här. Då är det dels viktigt att man döper de här lektionerna till någonting som man kan söka på enkelt. Men också att man kan då sen, till exempel om jag skriver sax här så kommer alla mina saxofonlektioner upp. Så att det är bra att tänka till lite grann hur man döper dem i början för att man lätt ska kunna söka upp sina lektioner när man har väldigt många. Vi kan, innan vi går in på lektionerna kan vi titta på den tredje fliken också som är det här med att göra samlingar av lektioner. Så att man kan ta ett antal av sina lektioner och lägga i en endaste liten samling. Och sen kan man då tilldela den samlingen till sina elever. Så att om jag har en saxofon nybörjarkurs här nere så kan jag välja att tilldela hela den kursen med alla lektioner till någon av mina elever. Till exempel Lisa här då som jag har som saxofonelev. Ett enkelt smidigt sätt att tilldela många lektioner samtidigt. Till exempel en nybörjare som har börjat som kan få ett helt paket till att börja med. Här kan man också göra nya lektioner och stoppa in lektioner man har i sitt lektionsbibliotek just till den här samlingen. Men om vi tittar igen på lektionsbiblioteket här så har vi lite exempel. Vi kan titta på den här saxofon lektion 1. Och då öppnar vi upp den. Så ser man här att jag har först skrivit lite texter. Och då kan man, ja, man kan använda lite olika stilar och färger och emojis och annat för att göra det lite mer tilltalande till eleverna. Jag tänkte att det ser lite roligare ut. Så där finns de möjligheterna. Sen har jag lagt in en länk till en film som jag hittade på YouTube. Om hur man sätter ihop sin saxofon. Och här kan man givetvis då göra sin egen film istället. Så att det är jag som lärare som visar hur man sätter ihop saxofonen. Det kan ju vara lite roligare för eleverna att se sin egen lärare visa istället för att ta någon annan. Men det finns ju massvis av bra material ute på YouTube som man kan använda sig av. Så det ska man inte heller vara rädd för att inspireras av. Jag ska visa senare hur man lägger in en sån här film också. Efter det så har jag valt att lägga in en länk på var man kan beställa sin notbok. Så det är egentligen bara en länk till en webbaffär där notboken finns. För att se till så att föräldrarna på ett enkelt sätt kan hitta rätt och man hjälpa dem på traven och få till den där boken. Och längst ner så är det bara en bild egentligen på boken, hur den ser ut också för att underlätta. Så det kanske är första lektionen helt enkelt. Och sen fortsätta nästa lektion med en film om hur man får ljud i saxofonen. När man väl har plockat ihop den.
För att här bygger man på sin progression i undervisningen. Tittar vi på gitarrlektionerna här så kan man till exempel börja med att ha en om gitarrens olika delar. Lägg in en bild på det. Och sen så har vi lite om vad strängarnas namn heter. Och sen hur man stämmer gitarren. Det är ju väldigt bra. Här har jag lånat en film från Kulturskolan i Stockholm som de har gjort till sina elever och lagt ut på YouTube. Så att, och det här behöver inte vara en lektion varje sån här det, som heter lektion här, utan det kan ju eleven få ett paket av sådana lektioner i början av sin undervisning. Och här på filmkursen så har jag hittat någon instruktionsfilm till hur man jobbar med iMovie. Det finns mycket att hitta där. Om vi då går in och skapar en ny lektion så kan man klicka här och då skapar jag en allmän lektion som jag sen kan tilldela till mina elever. Jag kan också gå in på elevens specifika sida och göra en lektion bara till den eleven om jag vill därifrån. Men just nu så väljer jag att göra en lektion som jag kan använda till vem som helst från mitt bibliotek sen. Och då kanske jag vill göra en ny elgitarrlektion. Och det ska jag säga, då har jag sett vad jag döpt dem till innan, elgitarrlektion 1. Och så kanske jag döper denna till elgitarrlektion 2. Och då ska vi denna gången spela en låt som heter Seven Nation Army med White Stripes. Här kommer låten Seven Nation Army. Kolla på filmen och testa spela efter tabben. Så där, en liten kort instruktion. Så där ska det stå. Och då kan jag till exempel lägga in då en länk. Och då har jag här letat upp låten på själva musikvideon. Det kan vara kul för eleverna att se själva låten och höra på låten. Och när jag har hittat den så kan jag dela den. Trycka på dela-knappen här under. Eller så kan man högerklicka här borta på spelarknappen så att säga. Men går man på dela så får man upp den här adressen till den här filmen. Och då kopierar man den. Och när man gör det så kan man också välja att börja videon någonstans inne i den. Så det kanske är intressant först efter en och en halv minut. Då kan man sätta pekaren där och så startar filmen alltid på det stället som man vill att den ska starta på. Nu vill jag ha hela musikvideon med så jag kopierar bara länken som den är. Går tillbaka till mitt här att lägga till en länk. Och så klistrar jag in där under och skriver Seven Nation Army musikvideo. Och det som är bra med det här när man bäddar in den här länken, det är att då kommer eleverna slippa eventuellt reklam på YouTube. Utan då kommer den börja visa filmen direkt. Och dessutom så kommer den inte ge förslag på massa andra saker som YouTube gör. Att det kommer massa nya klipp i högerkanten som man kan, som fångar ens intresse, så klickar man sig vidare. Utan här har man en direkt länk bara till den här videon och sen så slutar själva filmen visas helt enkelt. Sen kanske jag också vill ha en fil med då not eller tab eller någonting. Och då ska vi se om vad jag har lagt den i mitt lilla bibliotek, noter. Och då har jag med hjälp av MuseScore, som ju är ett gratis variant av ett notskrivningsprogram på nätet. Där har jag gjort en omnoten till en musikvideo. Så ni ska se att de kommer att spela låten med en visare som rör sig över själva noten. Det kan vara väldigt effektivt för eleverna att spela med till. Men sen kanske jag också vill ha den som en pdf så att de bara kan titta på den. Nu är jag nöjd med den här lektionen så nu trycker jag på spara. Och så kan vi öppna upp och se hur det ser ut. Då ser ni här att då har man
länken direkt till YouTube och den kommer att börja spelas direkt utan någon form av reklam. Tror jag inte ni hör ljudet, för det tror jag inte delas just nu. Men där kör den direkt. Och sen så här nere har vi den här MuseScore-filmen som då ser ut på det här viset. Kommer till och med upp en liten titel och sen så kommer den ha en liten markör som följer med. Det som är bra med detta är att man i inställningar här också kan, precis som på YouTube, ändra hastigheten. Så att om eleven kanske tycker det går lite för fort så kan man gå ner på halva hastigheten och spela den så. Som sagt, jag är osäker på om ni hör ljudet, det tror jag inte, men ljudet spelar och man kan följa med där. Så att det är ett väldigt bra övningsredskap att man kan ändra hastigheten på filen. På det viset. Då ska vi se här. Så att detta är ett exempel på hur man kan bygga upp en lektion i sitt bibliotek. Och då kan vi gå tillbaka till ska se här, min gitarrelev. Och då kanske han ska ha denna lektionen i i sin samling. Då ska vi se om vi hittar den här och då använd redan befintlig lektion. Och då tar vi den som heter Seven Nation Army och sparar den. Så kommer det in här. Så ser ni nu att de har fått lektion 2 överst. Det är kanske är helt okej att de kommer i den ordningen, men annars kan jag välja att ändra ordning på lektionerna så att de så som jag önskar att de ska vara. Så du kan Gunnar dels spela första lektionen som är Veronica Maggios låt här med och sen så är det Seven Nation Army som kommer som lektion nummer 2. Som ni ser här så finns det en ruta som där står kommande och det innebär att nu kan inte eleven, det är inte den lektionen som eleverna jobbar med just nu utan jag kan markera den för eleven så att den vet att det är den här lektionen som gäller. Så att de kan se den som kommande, men de får en tydlig indikation på att det är nu vi jobbar med just denna lektionen. Och sen kanske man känner att nu är vi klara med denna. Så att då låter vi den markeras med klart. Sen kan man också göra den som dold, att man kan som lärare planera in massa lektioner i ordningsföljd. Men man visar inte dem från eleven innan om man inte vill det, utan de kan vara dolda så länge. Så nu jobbar vi på den lektionen. Och man kan ju också gå in och redigera lektionen i efterhand. Och då redigerar man bara just lektionen för den här eleven. Så att man går inte in och ändrar om man inte vill i sitt bibliotek den ursprungliga lektionen. Utan här kan man göra ett tillägg just till den här eleven. Den kanske ska vara någon extra anteckning eller den ska ha någon, man har gjort någon fil på lektionen, att man har filmat hur man spelar den med mobilen så kan man lägga in den som en extra fil just till denna eleven. Och vill man då så kan man som jag sa innan chatta med eleverna och den funktionen måste också skolan sätta igång så får ni prata med superanvändarna så att ni har den rättigheten att chatta. Oj, chatta med eleven. Nu hoppar vi på gardet, så ska det se ut. Och väljer ni då tvåvägs så kan man alltså skriva båda hållen. Hej Gunnar. Öva på denna till nästa vecka. Sådär. Och man kan då också lägga till filer här, precis som i lektionen, så skulle man kunna på mobiltelefonen kanske fotografera av whiteboardtavlan eller någonting. Om man har gjort anteckningar där så kan man fota det och så kan man snabbt lägga till den på mobilen in i chatten så att eleven får tag på de anteckningarna också. På det viset. Man kan också chatta i en specifik lektion och gör man det så ser eleven att det handlar om precis den här lektionen, det man har skrivit och det får också en tagg här uppe som ni ser den blå. Då kommer de meddelanden hamna under den taggen. Så kan man särskilja det på det sättet. Yes.
Här var lite kring hur man bygger upp en lektion och ändrar ordningsföljd och tilldelar det. Och som sagt, jag kan visa en och påminna er om det här med att skapa samlingar av lektioner som man då kan göra på denna sidan. Och då kan man lägga till fler lektioner och till sitt paket som man delar med sina elever. Ja. Vi ska gå tillbaka här. Jag tror att är det så att ni har någon fråga så kan ni skriva in den i chatten så ska vi svara på de frågorna så mycket vi hinner. Om ni loggar in så kan ni skriva en fråga i chatten där, enkelt. Ja, då ska jag också visa er hur det kan se ut när man jobbar via appen, vilket vi förespråkar att ni gör, för det är ett väldigt enkelt sätt att jobba och snabbt. Så då går vi in i appen och då ser det ut på det här viset. Så då ligger ju, nu är jag inne inloggad som lärare och då ligger ju alla lektionerna man har efter varandra i schemat. Då kan man till exempel klicka på eleven. Och där finns också direkt länken in till den elevens lärplattform. Så här ser ni då på samma sätt som innan på webbvarianten att alla lektionerna ligger efter varandra i en följd och man kan också chatta här inifrån denna. Och man kan ha live-video här också i telefonen och då kan man till exempel bifoga en fil direkt om man har spelat in en liten videosnutt när eleven spelar en låt eller om det är några elever som gör en koreografi på lektionen så kan man filma dem och så lägger man in den här snabbt i chatten så att de får den med sig hem. Och här kan ni också som ni vet göra er närvarohantering så att ni har det samlat på ett och samma ställe. Så appen rekommenderas varmt att använda i undervisningssituationen. Och den hittar ni ju på de vanliga ställena där ni hittar appar på App Store och där Android-apparna finns. Så ska vi se om vi kan få bort den dubbleringen där. Sådär. Ja, då ska vi titta här igen på den och så ska vi se här lite tips här på slutet hur ni kommer igång. Och mitt största tips till er är att försöka och hålla det väldigt enkelt i början. Tänk inte att ni ska göra jättemycket material, att ni ska samla allt materialet. Det är inte nödvändigt att man bara använder lärplattformen om man inte känner för det. Och att alla noter eller alla manus eller alla bilduppgifter eller allting ska samlas där. Man kan ha den som ett komplement till den vanliga undervisningen och det, på det sättet man jobbar. Men det är ett praktiskt sätt att förvara material på en och samma plats där eleven snabbt kan hitta det och gå tillbaka och titta på det. Så gör det enkelt, det vill säga använd den utrustningen som ni har tillgång till. Ni kanske har en mobiltelefon eller en iPad eller något liknande. Använd er av den när ni filmar och så på ett enkelt sätt det ni känner till. Använd också sånt material som du kanske redan har och har jobbat med ett bra tag och så försöker digitalisera det. Behöver inte börja bygga upp ett nytt bibliotek utan använd det du har och försöker börja med det. Och tips två där är att starta med att göra någon enkel nybörjarpaket. Gör några lektioner för en specifik målgrupp av dina elever, vad det nu kan vara. Så att du har det till att börja med. Sen kan man bygga på det med mer avancerat material efterhand som man jobbar med det. Och sist men inte minst så gör lektioner på sånt som du på moment som du ofta gör i din undervisning. Till exempel kan det vara en uppvärmningsövning kanske som man gör med sina dansare eller sina teaterelever. Då kan man filma den så att eleverna kan ha den hemma. Eller som innan jag visar hur man stämmer gitarren. Det gör ju alla elever och man visar det 1000 gånger på varenda lektion man har. Då kan det vara jättebra att ha det momentet
inspelat så att eleverna kan titta på den i lugn och ro hemma mellan gångerna. Så börja det lilla, börja med det enkla, bara för att sätta igång processen. Och sen kan man utvecklas efter det framåt. Ja, jag sa lite tidigare här att vi har lite på gång med det som heter Speed Admin Play. Och Speed Admin Play är ju den nya versionen av Speed Admin som kommer här nu under 2024. Oj, nu hoppar han lite för, men det var, gör ingenting. För här ska vi visa lite nyheter. Och en av nyheterna i Play är just att man kommer kunna dela sitt material med kollegor. Inte bara på sin egen skola, men man kommer kunna välja att dela sitt material med alla Speed Admin skolor i alla de länderna som Speed Admin finns. Så man kommer få tillgång till ett bibliotek av material som man kan använda sig av eller inspireras av. Så det är en ny möjlighet som kommer i Plays lärplattform. Och här lite i den befintliga, då är det baserat på schemat. Man utgår från de grupperna som finns i schemat när man gör sina grupper. I Plays lärplattform så kommer man fritt kunna definiera grupper kors och tvärs över sitt schema hur man vill. Och just nu är det som jag sa endast ditt eget innehåll. Och i Plays lärplattform kan du välja att dela eller att ta del av andras material. Nu börjar den bråka om mig gärna. I den nuvarande lärplattformen så är det en liten kostnad för det här med att göra live-video-möten, lektioner. Det kommer ingå i Play så att ni kan sända video hur mycket som helst utan kostnad. Och även filer, filstorlekar kommer att bli större. Det man delar med sina elever kommer att bli betydligt större i Play framöver. Och sen kommer vi givetvis göra en ny design på det så att det är mer up to date. Och ni ser ett exempel här på plattformen att det kommer mer likna de sociala medier och plattformar som är kända idag. Där man har en post, ett inlägg och sen så har man kommentarerna nedanför istället för chatten. Så kommer man ha sina kommentarer under till så att man känner igen sig från andra plattformar. Men här ser ni också hur biblioteket kommer att vara, alla ens filer, om det är filmfiler eller musikfiler eller textfiler, vad det nu är, så har man det samlat i ett bibliotek med taggar så att man kan söka på sina media. Och här kommer det också ens lektioner och sådana här spellistor att ligga samlade i media eller i biblioteket. Så här kommer det se ut för föräldrar och elever som går in på sina sidor och logga in. Då har ni det som heter community där lärplattformen kommer att hittas. Så att det ska bli enkelt och rent och snyggt för elever och föräldrar att hitta sina saker. Och till höger här ser ni också hur det kommer att kunna se ut i appen. Men mer om det längre fram. Följ gärna med våra uppdateringswebinarier om Speed Admin Play som vi har en gång i månaden. Och med det så var vi framme vid slutet och jag hoppas att ni har fått några bra tips med och känner er redo för att våga testa er in i lärplattformen helt enkelt. Det är bra att testa och köra. Så önskar jag all lycka till med det. Vi ser, vi har ingen fråga i chatten nu. Kommer ni på någon fråga så får ni jättegärna skriva in den där så kommer vi svara här. Eftersändningen också. Så stort tack för nu, så hörs vi igen framöver. Hej!